Det här spelet, jag tror jag har en kassett på det, men jag har inte manual och grejer. Vi börjar rulla timern här direkt nu. Jag tror allting ska vara uppdaterat och är redo att köra. FIFA Soccer 155. Du. Alla är delägare. Ja, men lite så. Lite så, vi ska se här. Nu har vi musik, vet du. Kan det här bli bättre än Super Kifkop? Jag hatar, alltså, eller jag hoppas det. Nu är det ju ostmackan. Nu är det ju ostmackan. Och det som jag sa, ostmackan. Alltså det vettigaste är väl att köra en playoff. För där bör vi få ett slut. Det gjorde vi Blades of Steel. Tournaments kan ju typ aldrig ta slut. Och friendly och league, det är sån här. Så en playoffs körde vi liksom i vad heter det? Blades of Steel och i Nintendo World Cup skulle man besegra alla lag. I Nintendo, eller i NBA Jam skulle man besegra. Hur ser options ut då? Turnering tar vi slut. Lite längre playoffs bara. Bara Game Boys Games Raffle. Nej då, vi har nästa spel här också. Så skriver du utropstecken Nesva, så kan du få se dem. Game type action, fouls off in, ja, precis allting vi kör, half längst. Ja, nej, men det är allt. Players och fyra matcher. Ja, precis, sen ska vi gärna vinna den också i tanken. Och så ska vi välja engelska ligan. Det här har ostmackan valt. Och så ska vi välja Arsenal. Arsenal har bra stats. Bra målvakt. Och jävlar, Arsenal är typ... Okej, okay, Manchester United, Newcastle. Och bra. Ja, sen tänker jag också Kristall. Jag kommer inte ihåg om typ Micro Machines gav oss credits. Men vi fick en pokal. Vi fick liksom en buckla för att vi... För att vi klarade av det, så... Alla spel har ju inte credits heller. Greed. Har du spelat fotboll någon gång i ditt liv? Nej, inte mer än i skolan alltså. Rickard har ätit 2 köttbullar och lever än. Brorsan bodde en hållplats från oss när han bodde i London. Nej, vad roligt. Okej, här kan vi se bracketen då. Där har vi den. Målet. Bucklan. Vi möter Leeds. Gud vad spännande. Arsenal. Vadå direction? Aha. Okej. Okay. Åh jävlar. Vad grönt det är. Vilka är vi? Okej, okay, vi killen i ring här, okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, vad... Okej, okay, vi byter spelare med B. Visst brukar man passa och byta spelare på samma knapp. Åh, vilken bra musik det var i det här spelet. Tycker ni inte? Ge mig bollen för fan. Okej, okay, jag trycker på B, det händer inget. Jag smattrar på B, det händer inget. Nu springer vi mot mål. Nej, det var inte bra. Det är rätt att vinna en cup med Arsenal. 13 vinster i engelska cupen. Mest av alla. Ja. Nej, ta den då. Oh, jävlar. Eller om vi spelar lika, blir det straffar då eller? Nej. Asså. Okej, okay, om jag trycker på A. Ja, precis. A är ju skott på mål, det såg man ju där. Ge mig bollen. Är det sådär? Får man verkligen göra så? När det kommer till fotboll. Och kolla passen här nu då. Nej, över. Är det sant? Det svänger i musiken. Ja, vi får väl dra på lite musik till nästa match. Så som folk har ryggbenarna faktiskt. Ge mig bollen. Sen tror jag det var 4 minuters halvtid, va? Nej, vet du. Fick vi det? Nej, det fick vi inte. Smack! Här har vi. Vilken passning, va?
Ge mig bollen. Men nu får du berätta, Osmackan, varför du valde det här spelet. Hade du FIFA Soccer 96 när du var en liten knodd, eller vad? Ser inte ut som Gameboy-spel med de paletten. Nej, det är ju Super Gameboy. Super Gameboy. Jag har världens EA-logger och grejer här. Black Pearl, FIFA Soccer i Super Gameboy-ramen. Där har vi. Hur ska man göra mål då, hade de tänkt? Finns det någon sån här cheese strat? Det här var det enda. Nej, är det sant? Du har gjort en research. Vilken knapp filmar man på? Nej, jag har tittat den här. Åh, det var en bicykleta och grejer. Nu jävlar, nu tar vi bollen här. Kom igen då. Det är ju så mycket spelare på plan. Hur ska jag liksom... Om vi lurar han hit nu. Kolla här. Och så passar vi upp till han. Och så skjuter han. Nej! Var det inte mål? Va? Hur kan det inte varit mål? Det var ju skitsnyggt. Don't offside på hero. Kan springa igen. Ja, precis. Vi kör med de reglerna som är på. Jag kan inga fotbollsregler, så jag... Och jag vet faktiskt vad offside innebär om jag ska vara riktigt ärlig. Mest för att jag har spelat NHL-spel. NHL spelar jag rätt mycket faktiskt när det kom till PlayStation 1. Typ så här NHL 98 eller 99 eller någonting. Körde säsong efter säsong efter säsong. Oh, jävlar. Alltså, hur ska vi komma förbi deras försvar? Vi kan pausa. Bicicleta, sa jag. Resume game. Team formation, team strategy. Fan, man dribblar då. Men alltså, det ser ju ändå rätt snyggt ut. Jag förstår att det är väldigt många här som inte håller med mig. Men för att vara ett jaha, okej. Och så här fick man sluta spela fotboll. Jag fattar inte varför det är utförklarat när jag frågar. Heja bra idrottsledare. Jag kan visa. Jag ser faktiskt inte heller riktigt hela ramen, Kristall. För med Framemeister så zoomar jag in så jag får lite större gameplay-ruta också. Så jag ser att det står lite grej. Men vi får få med den sen. Vi får absolut få med den sen. Men som sagt, nästa efter nästa här får vi nog dra på lite musik. Det här är bättre än Super Kickoff, ja. Herregud. Här förstår jag ju. Alltså jag, om jag bara på något sätt kan förstå hur jag ska approacha målet. Alltså, mina passningar går inte fram ens. Så jag verkar inte riktigt ha fattat hur man passar. Jag trycker på B och håller... Eller, jag kanske ska hålla inne B. Nej, okej. Okay. Håller jag inne B så händer ingenting. Om jag håller inne B en liten stund och släpper... Nej, då... Jävlar vad snabb han här var. Nu kör vi. Nej, det gör vi inte alls. Hahaha, nickar han där eller? Åh, snyggt. Åh, nej. Undrar om vi kan hålla nollan i alla matcher och sen förhoppningsvis vinna på straffar. Eller så är datorn godlike på straffar så vi aldrig kommer ta en straff i hela vårt liv. Tur att jag har spelat Crayon. Alltså, jag fattar inte. Nu såg jag det som såg ut som blod på planen. Jag fattar inte hur jag ska passa. Kan du... Nej. Ge mig bollen. Inte bara sådana, alltså, men NBA Jam är ju... Wow, är ju ljusår framför det här. A plus B är tacklingen. Där man vet att få bollen ska in i motståndarens mål och där tar min kunskap slut. Du måste filma när bollen kommer också. Dun.
Vad händer om vi trycker A plus B när vi har bollen då? Kom in då! Nej! Fan. Ja, jag fattar ingenting. Jag gillar att man kan sparka en kuld om andra i alla fall. Eller vi sparkar nog faktiskt inte en kuld om. Nu när jag tänker efter. Jag tror att vi gör någon sorts glidtackling. Men Nintendo... ursäkta att jag nämnde NBA Jam. Nintendo World Cup är ju ljusår framför det här spelet. Nintendo World Cup Game Boy. Jag tror jag gav det ganska högt betyg faktiskt i Google-dokumentet. För det var riktigt bra. Och det var dessutom riktigt spännande. Det får jag ge det. Ja, men alltså, det försökte jag skjuta. Vad fan? Sen har vi ju NHL. Vi ska spela massor med fotbollsspel. Och vi ska dessutom spela rätt mycket NHL-spel och grejer, tror jag. Min plan med sportspelen är att vi kommer inte ha några sportspelsraffles och sådär. Utan jag ser en plan där jag någon gång i år, eller kanske till och med nästa år, sätter mig typ en hel lördag, eller söndag kommer det aldrig vara. En hel lördag och bara så här, nu försöker vi ta så mycket sportspel vi bara kan. Så man kommer aldrig bli påtvingad att välja ett sportspel heller under det nya upplägget, så att säga. Samma sak med NES-spelen, det finns inget påtvingat där heller. Mest för att det inte är så mycket... Så stor del av dem. Ja, det är nog rätt mycket pusselspel och sånt här ändå bland de här vi ska köra Gameboy-spelen. Men det spelar ingen roll om det blir fler pusselspel på raken, utan det tar vi när det kommer. Kom igen då, nu är det sista chansen här. Nej. Min syster har spelat fotboll i svenska damlaget. Apropå fotbollsspel, är det någon som kommer ihåg Red Cards? Haha, kistall. Och kom igen! Time added on, okej. Okay. Då ska vi se. Ja, precis, det är helt... Så de pausade liksom för att visa att nu är det added on time. Jag är med på, jag är med på vad som händer. Den här... Men om man gör ett mål nu, är det instant matchen klar? Okej, det var full time, så det spelar ingen roll. Tjena Linus. Okej, blir det straffar nu då, eller vad händer? Resume game. Ja, jag tror... Okej. Är det typ golden goal nu då som gäller, eller vad... Eller kör man x antal minuter till? Jag tror att det här är bättre än Super Kickoff. Super Kickoff spelar väl nästan i 2 timmar i alla fall. Så jag har inte riktigt fattat hur jag ska approacha målet för stunden. Jag får inte mina passar. Där fick jag vägen pass. Okej, det kanske måste vara... Om vi testar att passa hand där. Ja. Och så passar vi hand där nere. Okej, vi får iväg lite passar här. Men sen är de ju så många! Så det är så här, ska vi bara testa och slänga iväg ett skott på mål så där, för att sen ta tillbaka bollen här nere, för att sen bara hey Mary. Alltså så skjuter vi över hela tiden. Nu ska vi se vad Rose Pig skriver här. När Brolin var världens bästa. Det är nog sudden death. Jag kommer inte ihåg vad 96 man spelade sitt första målet. Okej, okay, osmaken. Pass the ball, press and hold the B button. Aim with one of the 2 D-pad buttons. Aim with one of the 2 D-pad buttons, okej. Okay. Release the B button. Okej, så man ska typ, okej. Okay. Då är det förmodligen samma sak Rose Pig med när man skjuter då. Ta bollen för fan. Så förmodligen är jag väl för snabb på knapp. Nej, skott på mål! Oh! Ja, just det. Vi möter ju Leeds här till och med. Nej, jag har inte koll på fotboll. Jag kan min NBA från 90-talet. Det är det enda jag har koll på. Okej, nu blir det end of half i övertiden. Så det här kan ju gå skitlångsamt. Jaha, menar sluskefan. Okej. Okej. Om vi testar att passa här nu på riktigt. Vi vill passa han där.
Ja, precis. Och så vill vi passa han där. Ja, det var inte riktigt så jag ville passa. Där blev det ingen pass, men det var kanske för att han liksom inte fanns där. Jag såg att det var en snubbe där nere. Ja, nej. Passarna verkar inte riktigt funka som jag vill. Så frågan är om vi bara ska brute-forca. Så fort vi får bollen så kör vi skott på mål vart än vi är, för att sen försöka ta tillbaka bollen. Målvakten bara, nej, jag tänker inte ta den där. Flytta på er. Eller planen får ju helt enkelt bli att om vi här, nu är vi på vår planhalva, då suttar vi iväg den. Och så löser vi, nej, så en bicykleta. Och sen löser vi problemet därifrån. Okej, det verkar inte vara en jättebra plan heller, för de står i vägen. Och så tacklar vi han. Det gjorde vi inte. Heter det tackla i fotboll? Det gör det väl. Glidtackla. Kom igen då. Ta bollen. Alltså jag spelar typ så här mycket FIFA 94 och grejer på PC, men det... Nej! End of half! Sutta iväg, vad det är för uttryck. Ja. Ej! Okej, nu har vi straffar. Hur gör vi nu då? Nej! Vi kommer förlora på straff. Alltså hur ska jag... Jag vet inte ens vad jag ska trycka på. Nej, det här kommer aldrig gå. Vi kommer aldrig kunna vinna mot datormotståndet med mot straffar alltså. Det finns inte en chans. Nej, som ett klistermärke. Okej. Så ska vi klara av det här spelet så måste vi lära oss att göra mål under full tid. Yes, Traxan. Lycka till med att lägga JR. Okej, kolla nu. Krysset längst upp till vänster. Hua! Nej. Alltså jag vet inte ens om jag skjuter. Ja. Sensible Soccer till Amiga 500. Ja, det är nog ett bättre spel alltså, tror jag. Nej, men det är bara att lära sig det här spelet helt enkelt. Det är jag som styr målvakten här faktiskt. Straffar. Kommer vi till straffar så förlorar vi. FIFA. Åh, jävlar. Continue playoffs. Men vi är väl ute. Okej, då fick vi se vem som vann till slut. Det var lite Shamona. Jag ska hämta lite vatten, jag ska gå på toa och jag ska få på lite musik här också. Den kommer vara på extremt låg volym här. Så att ni med hörlurar inte dör av. Klart du inte vinner med Arsenal. Be right back så ska vi försöka lära oss det här spelet.
Hej, tack för bitsen. Kassettband Jonsson och såklart ostmackan. Då ska vi se. Om vi får på lite musik så här. Hör ni den? Default var beginner faktiskt, Cordova. Playoffs. English. Arsenal. Kommer vi alltid möta samma lag? Nej, nu jävlar möter vi Manchester. Manchester heter de. Vi testar att köra den där pilen snett upp till höger, jag vet inte riktigt. Men kontrollen blev annorlunda på något sätt nu. Hör ni bakgrundsmusiken någonting? Tanken är att den bara ska ligga där så att det... Den ska inte på något sätt ta över spelljudet här. Visst, där lyckades vi med en pass. Ohohoho, tjena. Det hörs lite, men vi höjer några... Nu ökade vi från 3% till 7%. Hopp. Kolla här nu. Nej, jo. Ta tillbaka den. Det känns bara allmänt typ svårt att passa och grejer och sådär, men om vi inte spelat spelet en halvtimme än så ska det väl vara lite klurigare. Banana. Passa, Bloody Tears, ja. Till den spelplanen. Okej, de ligger ju på här, alltså. Tur att vi har ligans bästa målvakt här. Åh, hejo. Smack. När jag spelade typ FIFA 94 på PC, då kunde man stå i vägen för målvakten så här. Och då träffade han dig i bröstet. Men det verkar inte funka här. Vi får fortsätta med den stratten där. Jag kommer mycket väl ihåg det. Jag tror det var FIFA 94. Blev det mål? Ja, fan, vart sköt vi ifrån? Det var ju typ från mitten av plan. Oh my god. Nej, jo, det blir mål, va? Bloody tears nu. Ja, precis, 97 började jag ju gymnasiet, ja. Så det var inte riktigt, jag var inte riktigt i gymnasiet än. Mycket hiphop på basket, 96, luskvete. Nu är ju... Nej, gör inte mål, snälla! Nu är ju målet att de inte ska göra något mer. Kan vi stå här? Ska vi stå och maska ett tag här? Emil Anders gick i andra klass. Nu är det ju hög defense, alltså. Men samtidigt måste vi prova på ifall det var så bra att skjuta typ där ifrån. Om det var en typ... Det var döda vinkeln för målvakten, liksom. Är det vi? Jajamän. Vi slänger till han. Och vi drar vidare bollen bara, iväg med den. Ge mig bollen. Och så skjuter vi därifrån igen typ. Lite snett sådär. Nej, jag... Lite... jävlar vad han filmar där! Shit! Kistall var 9 år. Jag vet, hur gammal är man när man går i... Som jag gjorde. Sen gick i... 8-9. Där är man typ 13-14 någonting sådär, va? Ja, det ser ut som blod på planen. Vi vet inte riktigt...
Det är inte det. Det är några märkliga detaljer. Det är kanske torrt. Kanske någonting, vad vet jag. Någon som känner igen musiken för övrigt. Det är ett spel vi har spelat. Det är svett. Det är så här det ser ut, Emil, på dina fotbollsträningar. Nu springer vi ut här igen. Nej. Och det där är inkast för oss ju. Straff och mittpunkt. Det är höstlöv, ja. Det var fint. Blod, svett och tårar. Det är sängt. Åh, nej. Hur missar vi den? Jajamän. Jajamän, Werewolf. Mycket rätt. Så snabb omröstning nu bara. Nu skriver ni rakt upp och ner. FIFA 96 eller Catrap. Vilket är veckans intressantaste spel att kolla på. Här var det grönt. Ja, det är Super Gameboyen som jobbar på hög rev. Catrap, FIFA, Catrap. Pass, säger Rickard. Catrap. Jag var 14 och oförstörd. Slusk undviker att svara. Na. 50-50. De är jävliga på att stå i vägen när jag vill bara få iväg en boll, alltså, upp i deras område. Kolla, nu tar vi tillbaka bollen där. Nej, det gjorde vi inte, för han hann att sparka på den. Catrap säger Arcade Dreams, tjenare. FIFA säger Cordova. 100% FIFA säger Fletcher. Nej, jag tror med den snabba handuppräckningen, så tror jag ändå Catrap vann. Men skönt att se spridda skurar. Dig ska jag slå ner samma sekund här. Nej. Sen då vinna 4 matcher på raken här, utan en förlust emellan. Jag antar ju att spelet liksom inte har en save-funktion. Varför känns det som de har 1000 spelare på planen och vi har 3? Här kommer vi. Kolla, vi skjuter vid det här hörnet. Ooh, close one. Om vi skjuter. Nej, fan. En handboll de sparkar med. Kom igen då. Den där skruven, vet du. Oj. Nu är det... nej. Det var ju typ jättenära. Även om det är spelsformat så är det sport inte okej, säger Sibay. Jaha, det ser ut som Samus. Det ser ut som det är 1 miljon Samus i publiken. Nej! Vad händer? Vänta, vilken... Va? Var det inkast? Jag trodde först att det var... Jag fattar ingenting där. De bara flyger. Oh, nej, det här är inte bra. Nej. Bort med bollen bara. Votering. Ja, precis, där har vi där har vi Slusks officiella. Ja, precis, alla regler var ju avstängda där sist. Det la jag märke till snabbt där när vi gick igenom default options. Men att det här är beginner är bevis nog att jag inte är riktigt
Nej, han tog den. Han tog den. Ja, hur är det? Samus måste vara med. Skönt att jag aktivt försöker göra mål. Det försöker nog i och för sig alla som idrottar göra hela tiden. Men det var ju ren tur det där målet vi satte. Så hur jag ska kunna vinna mot tre lag på raken här. Speciellt när straffarna är game over alltså. Final results. Pausar vi musiken där en snabbis, ska vi se. Ska vi se vad det står här nu då. Continue playoffs. Vi kan inte på något sätt spara. Jag hade när jag var liten. Men så, nej det förstår jag. Det går lite för snabbt de här tre frames i sekunden. Quit där ska vi absolut inte ta. Om vi kollar då game stats här. Scores, saves, shot, corner kick, minute attacking in midfield, defending, fouls. Score summary. Oj, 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 där har satt han inte. Continue playoffs. Det här kan ta tid. Oj, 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 nu möter vi Champton. Tjena Simbo, nu är det FIFA 96, vet du, valt av ostmackan. Tusen tack för 7:e månadens resub. Välkommen tillbaka till ytterligare en månad. Vi har precis vunnit första matchen här i playoffs. Jag vet inte vad det här direction innebar. Kom igen, nej musik för fan, ursäkta. Och ner med bollen bara. Åh, nej. Du står ju helt lägligt där. Årets inkast. Live här på Twitch. Här kommer repris, ifall ni missade. Och han bara... Tobbe slut. Nej, han missar! Han skulle ju skjuta direkt på i planen. Åh, hej och hå. Hur ska vi göra mål då? Det är fortfarande det som är den... Åh, serverad! Nej. Åh, fan. Nej. Tjena MacGyver. Jag tror det är FIFA 96. FIFA är ju... säljer ju miljontals spel varje år. Det är en av de största spelserierna som finns. Det kan inte vara dåligt. Pass till den snubben där. Nej. Jag har inte riktigt fattat passsystemet alltså. Jaha, jag försöker skjuta hela tiden, Simbo. Tro mig. Det är min grundstratt. För kommer vi till straffar, då förlorar vi. Första matchen förlorar vi. Eller, första matchen kommer vi till straffar. Där torskar vi straffarna med 3-0. Förra matchen gjorde vi vårt första mål. Och sen på något sätt försökte jag bara försvara. Men jag har ingen bra målstratt. Nej, vi sköt ju. Ah shit. Here we go. Vi skjuter för nära mål. Just det, Turtles musik. Apropå det. Om man inte vet vilket Gameboy-spel man ska välja när man sitter och kollar i de här Google-dokumenten jag har. Så har jag faktiskt alla ospelade spel, alla som har lagts till efter de här 136 SCN-märkta spelen, har faktiskt fått en liten genreförklaring efter sig. Så att man vet vilka spel som är RPG, sport och pussel och sådär.
Och kollar man på Turtles 3 så har jag faktiskt lagt satt genren Turtles Metroidvania, för det är precis vad det är. Så det där är ett spel som jag ser fram emot att spela. Ja, vi har ju pompoms och allting ju. Kristall, det är bara att köra. Skjuter vi typ här någonstans ifrån. Här verkar ju vara en skön soft spot för målvakten. Så vi testar igen här. Oa. Det blev inte riktigt lika vass vinkel där alltså. Nej, jag snackar ju om emote. Kul sagt, Kista. För vissa saker man inte... Jag vet att jag har hört att slutet av spelet ska vara jävligt tufft faktiskt. Alltså hur kan jag bara lottoa in mål? Det är ingen bra straff att förlita mig på turen för att klara av den här turneringen. Där har vi dem, Kristall. Den blev bra, den där emoten alltså. Ja, men du har koll på Retro Comic typ. Nej, ursäkta, jag är i Turtles, ja. Det var ingenting, nu är det jag som vimsar till allting här. Jag har bara provat det spelet lite snabbt, så det lilla jag hört är det grymt. Och jag kollade, förra sommaren, det var med i Awesome Games, eller Summer Games, Done Quick. Och då satte han väl nytt världsrekord, tror jag. Arcade Dreams! Tack för bitsen. 100 bits med Woodface. Har du någonting emot FIFA 96 här så hänvisas allting, alla diskussioner till ostmackan. Ja, shit alltså, när jag satt och kollade på det Return Comic Dude. Jag tror han gick från typ så här 800 prenumerant, nej ursäkta, 800 följare på Twitch till typ 2000 eller någonting. Samma sekund han tog världsrekordet liksom. Han streamar dock aldrig längre. Jag har inte sett till han sedan han var med där typ. Okej, han kan vi passa där uppe. Det är, alltså, man kan inte passa långt alls. Det är sjukt svårt att passa. Men som sagt, sen har vi ju Enemy. Som är en av Twitch skönaste streamers. Som fick Awesome Games Done Quick hosten förra året. Och typ några veckor senare. Jag kommer inte ihåg om det var typ 3 veckor eller 5 veckor eller någonting sånt där. Så hade han typ 400 subs och fick partner. Men som sagt, han är en av Twitch absolut skönaste streamers. Skitduktig NES speedrunner. Han kan verkligen snacka oavbrutet. Han är en jävel på att prata. Så han var värd den där hosten och den pushen han fick där för att gå och bli partner. Och jag vet inte om man är enbarnsfarsa eller tvåbarnsfarsa eller vad han är också. Han försöker streama så mycket han kan i alla fall. Han kör sent, väldigt sent. Det betyder tidig morgon för oss här i... För oss här. Och... Oh, jävlar vad nära det var. Så det är lite som Andy. Som han sitter och kör. Han är ju... Vad är Andy? Han är typ fembarsfarsa. Som sitter och kör DuckTales och Chippendale och Batman och allting. Han kör ju också väldigt sena nätter. Jag tror jag kanske
Jag tror jag kanske börjar fatta passen där. Jag ska experimentera lite till innan jag... Men jag börjar nog förstå hur man ska skjuta och passa faktiskt. Na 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 na. Nej, försvinn bort från våran målvakt. Har du förresten kristall? Du frågade om Molmania förut. Har du kört Molmania? Ja, jag vet inte vilket spel den här är ifrån. Faktiskt. Dan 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 dan. Dan. Lite grann. Ja, ja precis. Jag har bara satt igång det för att kolla på det. Hans Moleman. Är det så han heter? Yeah, vi vann med 1-0 igen. På exakt samma. Ja, just det. Det är han, ja. Nu vet jag vad du menar. Slusk. Continue playoffs. Det här är ju spännande nu. Känns 4 minuter enligt spelet bra? Eller ska man dra upp eller ner farten på? Ja, du har en kassett. Nice. Okej, nu kör vi vita tröjor. Nu fick vi typ borta match eller någonting. Ja, precis. Vi är Arsenal där. Ja, men Monmania ser nice ut. Jag tror Mo kör väl ute på typ en 12 timmar eller någonting sånt där. Och det är ju bossar och grejer också. Så jag ser absolut fram emot att köra det. Och jag menar, tog han det på 12 timmar så tar jag det på 20 timmar. Så... Slå vänsterskinkan. Sen är frågan om svårighetsgraden stiger här också då. Allt eftersom vi kommer längre ner i playoffs. Nu är vi långt ner alltså. Hur snabbt tror du? Du tar det snabbare än Mo. Det borde du göra. Ja, det gör du. Tog han det på 12. Ja, du tar det under 10 timmar. Det tror jag. Nej, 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 nej. Tjena Fantomen. Välkommen till FIFA 96. Nu kör vi. Åh, nej, fan. Nej, jag har haft lite Samson Paul, men den sålde jag. För det var ju ett Paul-spel. Här någonstans har vi skjutit ifrån och då har vi fått in mål. Nej! Han tog ner den. Åh, nej! Kolla nu då! Nej, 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 han tar den. Fan. Dålig call, Wesper. Jag brukar använda price charting till det där. Då kan man kolla vad de har snittat på eBay och grejer och sådär. Jag tror inte SV-versionen faktiskt är mycket dyrare. Kom igen då. Kom igen då. BAM!
Som sagt, här har vi gjort mål ifrån förra, så jag måste ju... Jag måste ju chansa. Åh, nej. Det var inte nära alls, men det låter bättre att säga så. Löft någon bild på lite sen en dag med prislapp på 13,50. Ja, fy fan. That's a lot of moolah. Nu jävlar kör vi. Rakt på sak bara. Nej, det går inte. Det måste vara lite sned. Det verkar inte som vi kan störa målvakten som jag snackade om i det gamla FIFA-spelet. Det var ju synd. Det var ju en väldigt enkelt sätt att göra mål på. Nej, nej, deras inkast. What? Det här är inte bra. Bort med bollen. Time added on. Ja, det är nu. Nej, så fick vi inte skjuta. Vad fan. Resume game. Vi får styra det andra laget så att Arsenal gör mål. Och sen byter vi tillbaka till Arsenal. Och då vinner vi. Där har vi bulletproof plan. Kolla, den bara ligger där. Åh, kom igen då. Nej, fan. Åh. Vi är snornära. Nej, det finns ingen musik alls, Celsius. Så det blev så öde så jag började få krämpor här liksom. Ja, det här är inget lätt spel alltså. Traxan. Vi är faktiskt i semifinal. Bäst av, eller det är fyra stycken. Men jag har bara lyckats gjort två mål och jag vet inte hur. Det är bara ren tur att målet har gått i mål. Bollen har gått i mål. Så jag känner mig lite osäker för stunden om vi ska. Men kolla. Det är därifrån vi har skjutit varje gång. Var det någon som såg Chippendale 2? Ja, jag såg det som hastigast. När Garadas tejpade ihop sina doser precis roping. Okej. Defense nu är viktigt. Men, fortsätta experimentera. Hur man gör mål i det här spelet är lika viktigt. Jag skjuter härifrån igen typ. Nej, jag är ingen fotbollsfan alls. Jag kan inga lag, inga ligor, inga spelare, ingenting. Ostmackan som valde spelet ville jag skulle spela Arsenal. Och där hade jag tur såg att de hade väldigt bra stats i spelet. Så det tackar jag ostmackan för. Oh, jävlar vad nära. Kom igen, nu går Emil och dansar här i hallen också. Jag vet inte riktigt om det är choklad på gång eller någonting. Åh, smack! Kolla på den här! Nej, han tog den!
choklad på gång och en macka. Choklad, varm choklad och macka. Ja, varm choklad kan jag faktiskt ta istället. Ja. Åh, oh, nej! Nej, tack. Det går fort. Ah, precis, det går fortare att spela två player. Eller one player, två controller på Chip and Dale. Två, för du kan hålla på och kasta spelarna fram och tillbaka. Och det var ganska coolt faktiskt. Smack! Ge mig bollen. Jag måste ju säga att Blades of Steel återigen är faktiskt ett bra sportspel på Gameboyen. Men Nintendo World Cup är ju kanske det bästa sportspelet. Jag vet att Track Meet var riktigt kul också. Okej, det sjuka nu är att den här matchen är snart slut och då är vi i final. Och jag kan fortfarande inte spelet. Jag ska, kolla, man ska aldrig säga något, för nu har de... Jag spelar antingen på Super Game Boy 2 eller på min GBA SP 101 Fantomen. Så prioriterar jag, men det finns säkert många andra i chatten som gör på andra sätt. Det stämmer bra det, Fletcher. Nej. Nu. Börjar man... Ja, precis Celsius. De bara ligger ner. Vad hårdare regler 96. Slusk köper på sin omoddade Game Boy Color, ja. Ja, vi spelar mycket Blades of Steel också. Det gjorde vi på Nessen. Kolla här, vet du. Oj. Manchester United mot Arsenal. El Grand Finale. Åker vi ut nu så måste vi börja om från början igen. Och jag vet fortfarande inte hur jag gör mål. Nej. Jag blir nervös så fort de kommer över deras planhalva. Där har vi killen. Kolla nu. Nej, så stod han i vägen. Nej, stolpe ut! Hur är det ens möjligt? Och kom igen då! Gör en jävla spark så den åker in i mål. Ser bollen lite liten ut? Ja, den är lika stor som deras huvud skulle jag vilja påstå. Så det ser... Nej, kolla, det är som sagt, det här är livsfarligt. Nu är de här och här igen. Jag gillar hur passiva målvakterna är. De gör inget onödigt. Va? Vad hände där? Nej, stolp ut igen. Bäst med Lisa Steven, kan du pucka i mål? Lider från förbarnet. Sköter skottbilen inte var? Så du passade in den? Sneaky bastard alltså. Musik var Speedmans. Oj. Fan, målvakten får jobba här alltså. Jag borde ju få poäng bara för att jag ligger på så mycket.
Huh? Nej. Bort ja. Mål då. Åh fan. Nej, så var han på den. Då får vi... Va? Det jag tyckte han var på den. Då ska fan vi få hörna. Rätt ska vara rätt. Han är lite. Snälla tala där. Nej. Ja, vi ibland flyger upp typ 3 meter känns det som. Fan, nu börjar ju nästan pulsen komma här också. Alltså, när jag känner att jag inte gör någon nytta i matchen. Nu måste jag skjuta för nu är tiden snart slut. Nej, vadå end of half på 3.59? Då kan du inte blåsa av innan. Jag tror du vinner om det blir 0-0. Nej, för vi går till straffar då. Straffarna var ju typ omöjliga. Jag fick ju prova på straffar på första och det var ju helt omöjligt. Even Steven i halvlek, ja. Fan. Sen var det lite förlängning och skit och sådär som... Ge mig bollen. För fan. Det här. Här har vi det. Det är typ där vi har satt mål varje gång. Ah, så tar han den! Jag vet inte ens vad jag ska testa på att skjuta. Nej! Fick jag smaka på min egen medicin här. Åh, kom igen då. Nej. Det här är livsfarligt. Ah, vad var det där för något? Det skulle ju bara få iväg bollen. Kom igen då! Nej! Fan! Det är typ omöjligt att göra någonting på det. Ah, tjena. Han tar allt. Fan, nu... Och skulle de råka göra mål, alltså, det är ju så här, ja, men tjena, då har vi ju inte en sportmössa. Han är så skönt passiv. Nej! Fan. Oh. Varannan låt Kirby. Det ska det inte vara. Det här är Monochrome City spellistan. Det borde bara vara en Kirby-låt på den. Nej, det här är inte bra.
en minut kvar på fulltiden här, vet du. Scheisse, säger jag bara. Det där är fullt, det där är... Fan. Han bara suger in bollen. Vår hörna alltså. Time added on. Kom igen nu då. Snälla. Nej, kolla. Jag skulle ju fan precis få iväg den mot mål ju. Ja, ni ser. Där började dock målvakten sticka därifrån så. Men vem vet, det där hade kunnat varit mål. Passande att det är Kirby-musik här, för att det här spelet kommer ju bli nya Kirby's Pinball. Där det tar typ en timme att ta sig till finalen, men vi vet aldrig om vi vinner den. Det får duga. Nej. Fuck. Här har vi han, MVP:n. Hur kan det här vara beginner? Hur kan det här vara beginner? Fan, nu är vi... Nu är vi typ en minut ifrån straffarna. Fan, det blir Golden Goal! Goal! Nej, vet du. Nu vet jag inte om det kommer något mer. Jag gör ett sporadiskt foto på det här till att börja med här. Jag fattar inte hur jag spelar sen så vann jag. Vad är det för? Nej, vet du, har vi det? Champions Arsenal. Oj, oj, oj. Mimis musik och allting. Vilken rafflande timme, va? Ostmackan. Har jag gjort mig förtjänt ditt GG? Fotboll är för lätt för Hiro. Ja, det där var ju ren flax alltså.
I said GG easy news, säger Rickard. Jag ska trycka på mer knappar här snart och se ifall det kommer några eftertexter och grejer också, men... Men... Ostmacken... Ja, jag ser där uppe alltså. Vad säger du, Ostmacken, om den här genomspelningen? Nej, vi får inte trycka på någonting ens. Spelet är låst vid den här skärmen. Är du nöjd med genomspelningen eller ostmackan? Goal, ropade Rosebig, men kråkan var snabbast med att ropa GG. Traxan, tack för GG. Sluskafan, tack för GG. Skoteraggaren, tack för GG. Belysning, tack så mycket. Ostmackan, tack för GG. Jonsson, tack för GG. Speedmaus, tack för GG. Speedmaus, tack för GG. Amaste, tusen tack för GG. Kassettband och Retro Comic Dude, tack för dagens andra GG. Celsius, tack för GG. Vunny Lipton, GG, yes, in golden goal. Emily, tack för GG. Beerman, tack för GG. Siberik och Rosebeak, tusen tack. Burkman, tack för GG. Nu smäller det här. Vi tar den när vi kommer dit ner. Jag skrev någonting om att Ostmackan hade... Eller jag såg att Ostmackan hade födelsedag och grejer. Vart var vi? Vi sa Rosebeak, tror jag, GG. Burkman, GG. Retroberra, tack för GG. Gekos, tack för GG. Kystall, GG. Weirdwolf, GG, tack så mycket. Grusov, tack. Kotten i smack, tack. Fisk i fickorna, tack för GG. Cordova, tack för GG. Retro Comic, det är bara att ta. Tack att du emot. Crazer, tack för GG. Fletcher, tack för GG. Emil Andres, tusen tack. Slusk, tack för GG. Ostmackan, på min födelsedag. Är det sant? Kom igen nu allihopa. Säg grattis på födelsedagen till Ostmackan i chatten. Det tycker jag han är värd. Efter den här rafflande genomspelningen som han lyckades pricka in på sin födelsedag. Och tusen tack, Ostmackan, för 1986 bits, 1986 bits. Jag antar att det då fyller 33 idag. Om jag bara får göra en grov chansning. Tack Svenska Vargen för GG, tack Wesper. Fiskefickorna, ett episkt nick, säger Rickard. Precis, 33 gubbor. Ja, jag ligger några år framför dig, men det är... All right. Nu är det raffle. Vi ska få igång här. Alltså, sen ska vi faktiskt typ försöka få igång Goonies här också. Så vi ska dessutom kolla på vote här från... Har du sett det, Slusk? Catrap och skjut mig fick 4-4. Det var ju snyggt.